välkomna till köksmiddag. Idag får ni hänga med, för då kommer vi laga riktiga goda grejer. Vi har höstlamm här, det vill säga det är lamm som är slaktat på hösten. Det har betat sig riktigt feta här under hela sommaren. Skillnad mot vårlammen som är smala, smakar ingenting. Höstlammen, det är det lammen som gäller. Då kommer jag steka supergott med kappan på med vitlök och rosmarin. Och vi kommer göra en kräm på jordärtskocka smakat med parmesanost. Och vi kommer baka tomater och vi ska göra en knallgrön rosmarinsolja till det här. Så häng med nu, för nu kommer det gå undan. Lamm är någonting som ligger riktigt varmt i hjärtat. Jag älskar stort sett alla delar på lammet, förutom inälvorna kanske. Något som jag älskar extra mycket, det är ju lammytterfilén då, eller lammryggen. För att här får du otroligt fin köttbit med och du får kappan, fettet, som är, ger otroligt mycket smak. Så att det här ska vi bara, egentligen bara rista lite lätt här och sen steka det med lite olja, gå in med vitlök, rosmarin och smör. Den största trenden hittills på krogen är ju grön olja. Överallt finns den. Och jag vill inte vara sämre än det, självklart. Jag vill ju hänga med. Så att jag kommer bjuda på en grön rosmarinsolja till den här rätten. Jag kommer då, som jag gör nu, plocka ner rosmarin. Väldigt viktigt, man använder bladen, inte det här. Aldrig det här, inte såser eller någonting. Utan det här blir ganska bäst. Utan plocka ner det fint. Så kommer jag mixa det här då med lite vitlök självklart, för det passar ju till lamm. Vi kommer ha spenat som kommer färga upp den här grön. Och vi kommer självklart ha olja, salt. Så jag kommer mixa det här ganska länge. Det är ju det man måste göra. Kanske till 65-70 grader. Så varm ska oljan vara för att klorofyllet ur spenaten släpper och den blir grön. Mixen är nytvättad, för den ska vi ha igen. Oljan här nu ska bara stå så här. Man får inte hålla på och gräva och trycka ner och sånt, utan den ska bara rinna igenom försiktigt. Vi ställer in den i kylen sen. Nu är skockorna mjuka här. Vi ska sila bort vätskan, mixa dem här då med parmesan som man ska riva och smör. Salta upp det och du har en umami-bomb så att du vet inte vad. Rosmarinsoljan blir väldigt mycket nu, så det är perfekt att frysa in. Så kan man egentligen bara tina när man behöver. Så kan man göra den här satsen så räcker det ett tag. Lammet är väldigt viktigt också. Det måste vila 5-10 minuter så att köttsaften hinner sätta sig. Det kommer bli jättegott här med tomaterna, rosmarin och den här juicen som har släppt. Krämen på jordärtskocka parmesan. Superduper. Det här måste du laga helgen. Jag lovar er, det kommer bli succé. Receptet som vanligt hittar ni på kök.se och nu är det dags för mig att lägga upp det här.